Årets landsbygdsföretagare. De nominerade är Hallandsåsens utemiljö, Sundbacke Islands hästcenter, Laholms traktordemontering. Som tredje generation förädlar dessa landsbygdsföretagare familjeföretaget vidare. Med ledord som yrkeskunnande, nytänkande och hög kvalitet styr Anna Nilsson och Oskar Åslund Hallandsåsens utemiljö vidare, om än i ny kostym. Trots en stor kärlek och starka rötter i Hasslöv syns de allt mer utanför kommunens gränser. Inte minst genom flera vinnande anbud i lukrativa upphandlingar. Med Green Landscaping Group har deras resa bara börjat. Grattis till nomineringen, Oskar. Hur känns det här? Det känns såklart jättetrevligt att bli blivit nominerad. Vi är jättestolta av att kunna vara med här, detta här, och det är tack vare våra medarbetare och våra kunder som har gjort detta möjligt. Vad bra. För man säger, det är ju så här faktiskt att ni har precis gjort en väldigt spännande resa och gått upp i en koncern, men behåller bolaget som dotterbolag med samma ledning och stannar kvar här i kommunen. Vilka fördelar ser ni med den här utvecklingen? Ja, vi ser egentligen bara fördelar med den här utvecklingen. Vi kommer att driva vidare vårt lilla familjeföretag precis som innan. Men får du också möjlighet att vara med i det stora sällskapet och få betydligt fler kollegor och entreprenörer liksom, så att man kan fråga i det här lilla huset av entreprenörer. Men tanken är ju att vi ska fortsätta som sagt att anlägga, sköta och sälja växter precis som innan. Så att det är tanken. Som andra ord, en förändring, men vi ska ändå känna igen Hallandsåsens utemiljö som den är idag. Ja, absolut. Det ska vara precis som innan uppköpet eller försäljningen. Ja, vad härligt. Då säger jag egentligen bara ett stort lycka till med nomineringen och en stort lycka till i framtiden med företaget också. Tackar så mycket.